Ja, idag är det den 20 september 2012. Och Malin är hos Marie på Lindhov och... Och Christian då, en hopplektion. Privat. Lite lyxigt verkligen. Vi kommer ju ända från Ullared i Källsjö och vi såg ju på träden nu. Det är bara att inse. Det är höst. Jag har ju haft några eller så, som jag har sålt åt folk. Ändå. Det var fel. Så enkla saker och det är jobbigt. Det kan jag säga högt även när jag filmar, så det kan hon få reda på. Det tråkiga med att filma är att man får ju aldrig se hoppningen. Men hon vill ju gärna att man gör detta. Ja.